Jourtjejerna säger att lägret har hotats. Ja, när jag kom upp till Umeå så var det kaos när jag kom upp. De hade blivit hotade av några som inte visste vilka det var. Vem sa det här till dig? Det sa de som var föreståndare för Bellas vänner. Vilken typ av hot menar du? Det vet jag inte redigt. Men sen blev man ju mer och mer rädd. Man hörde liksom att man kunde bli dödad, man kunde liksom bli utsatt för andra saker. Och att man kunde bli torterad, man kunde... Ja, de var farliga helt enkelt. Vad hände med det här lägret då? Ja, det blev inget läger överhuvudtaget. Det blev en flykt. Kursgården lämnas under tumultartade former. 3 av ledarna för lägret tar med sig Caroline och en annan flicka som vi kan kalla Anna. Caroline säger att hon inte vill följa med, men inser snabbt att det inte är upp till henne själv. De tar hennes mobiltelefon och säger att hon inte får ta kontakt med någon. Ja, jag bara får åka hem och jag bara får gå ut. Men det var för farligt. De blev arga på mig och liksom tyckte inte jag tog situationen på allvar. Flykten börjar och Caroline är med, trots att hon fortfarande inte vet varifrån hotet kommer. Och nu börjar hon bli rädd för jourtjejerna. De var inte stabila för 5 år. De liksom tappade kontrollen. De blev jättearga och skrek och... Det var obehagligt. De hade med sig knivar. När vi åkte från Umeå. Och det tror jag inte en vanlig människa som är stabil hade haft med sig. Och de hade med sig en massa tabletter och alltså det blev så konstigt. Vad skulle de ha knivarna till? Om de skulle komma och ge sig på oss. Och tabletterna? Jag skulle ha till oss så vi skulle kunna sova och hålla oss lugna. De som ska beskydda Caroline och Anna under flykten är 2 medlemmar i Bellas vänner och en känd feminist. Caroline känner ingen av dem. När de söker skydd på en kvinnojour utanför Stockholm tror hon fortfarande att det snart ska vara över. Och då åkte de från Bellas vänner. De åkte iväg på massa möten på dagarna med den ena tjejen då. Och de pratade, de skulle hitta hjälp så vi kunde ta oss vidare. Och då satt jag inlåst med någon tjej som vaktade mig då. Varför skulle du vara inlåst? Det var farligt att gå ut. Man var jätterädd. Man visste liksom inte vad som kunde hända eller någonting. Så man lyssnade på dem och gjorde som de sa. Man ville liksom inte vara i vägen eller störa eller så. Caroline vet inte hur många dagar de gömmer sig på kvinnojouren utanför Stockholm. Men plötsligt får hon veta att Sverige är för farligt. De måste ut ur landet och flykten fortsätter till Norge. Och nu får Caroline veta varifrån hotet kommer. Ett mäktigt pedofilnätverk. Medlemmarna är högt uppsatta män. Politiker, företagsledare och domare. Och de är satanister. Anna är ett av nätverkets offer. Nu vet pedofilerna att Bellas vänner är på väg att avslöja vilka de är. Och därför måste alla tjejerna dödas. Den här föreställningen om mäktiga nätverk som förgriper sig på barn i satanistiska ritualer är väl spridd inom Brox. Har du träffat flera offer för rituella sexuella övergrepp? Ja, men alltså, det har säkert de flesta kvinnojourerna mött. Alltså vi har ju en stor grupp kvinnor som vi brukar kalla för gömda kvinnor. Det finns särskilda kafékvällar där jourkvinnor riktar sig specifikt till offren för rituella övergrepp. Bilden av satanistiska ritualövergrepp spreds inom rörelsen i början av 90-talet. Inte minst när den kontroversiella forskaren Eva Lundgren började hävda att detta var ett utbrett fenomen. Att det är en del
organiserad verksamhet omkring sexuella övergrepp och rituella övergrepp, det är inte jag i tvivl om. Och att detta ofta också är kopplat till kriminaliserad verksamhet, pornografiska framställningar, vapensmuggling, en del sådana kombinationer. Det är jag också helt övertygad om. Och också att det är ett mycket större fenomen än det annars. Men det som är riktigt illa att tänka på omkring detta, det är ju alla de unga människorna och barnen som är involverade i detta här. Bellas vänners hemstad Umeå hade i början av 90-talet också skakats av satanistanklagelser. En ung kvinna anklagade med Umeå kvinnojours hjälp först sin pappa och till slut över 20 andra personer i Umeå för rituella övergrepp. Samtliga utpekade friades från anklagelserna. Men på Umeå kvinnojour var man ändå övertygad. Bara för att man inte kan bevisa att saker och ting har skett så innebär det ju inte att man kan säga att en persons trovärdighet är förstörd. Det är mycket som vi inte kan bevisa som händer och sker. Och nu är det nästa generation lika övertygade jourtjejer som är på flykt med Anna och Caroline. I Norge får Bellas vänner hjälp av den välkända ledaren för de norska kvinnojourerna, Tove Smådal. Det jag fick besked om var att det var kvinnor på flykt. Och denna person har ju jag stor trovärdighet till, och när hon säger att här är det livsfarligt och dessa tränger beskyttelse, så ställer man inte fler spørsmål. Då bara tänker man säkerhet. Tove Smådal vill inte avslöja namnet på den person som ringer. Men samtalet kommer från ett svenskt departement och gör att hon agerar direkt. Och Tove Smådal är användbar för Bellas vänner. Välkänd och med hög trovärdighet i Norge kan hon utan större problem få igång hela den kedja av insatser som jourtjejerna ska komma att kräva. Det första samtalet går till byn Kongsberg. Här på kvinnojouren hade man aldrig varit med om sån dramatik som när de 5 tjejerna kom på flykt från Sverige. Allt var hemligt. De som jobbade här fick bara besked om att det var hög beredskap, och då ville gärna hon som då var fungerande ledare, hon ville gärna ringa politiet, för det är vanligt när vi får in kvinnor med hög beredskap så ringer vi till politiet för att säga att vi har inne något som kan bli vanskligt, och det fick vi inte lov till. Enligt Bellas vänner är det satanistiska nätverket så mäktigt och har sådana förgreningar att man inte ens vågar kontakta polisen i Norge. Samtidigt menar de att det är risk för att kvinnojouren när som helst stormas av de män som är ute efter att döda svenskorna. Caroline och Anna hålls inne på rummet och mår märkbart dåligt. Pratade ni med varandra någonting? Ja, fast inte så mycket. Vi fick oftast inte vara själva. Det var alltid någon som var med, och det var lite svårt att komma in på samtalsämnen. Vad ville du säga till henne? Jag ville fråga henne vad vi gjorde här. Jag ville bara åka hem. Det var det enda som snurrade i mitt huvud. De virka slitna och hade psykiska problem, och hur skulle vi kunna hjälpa dem? Och det kunde vi alltså inte, för de ville inte att vi skulle snacka med dem en gång. De var för sig själv. Situationen blir snart ohållbar och redan dagen efter är de på väg till en ny kvinnojour. Och nu får Tove Smådal för första gången veta varifrån hotet kommer. Men nu har historien utvecklats. Det satanistiska pedofilnätverket har förutom rituella övergrepp också offrat spädbarn. De snackar ju också om att i vissa miljöer så födde någon jenter barn som blev offra, och att de kanske trängte en del av dessa jentorna som då var modna och kunde föda barn. Alltså att det här pedofilnätverket ville att flickan skulle föda ett barn åt dem. Det var väl påstående om att hon hade också fött ett barn.
Anna ska alltså ha fött ett barn som satanisterna offrat.